Du, ursäkta, har du tänkt på en sak? Tre, fyra. Tjena damen, har du tidens stund? Vill berätta lite och ge dig en grund om produkten som du tittar på här som ska lindra dina ändtarmsbesvär. Yeah. För det är så lätt så att du blir galen när det kliar som fan i hela analen. Passar både pojkar och flickor och hjälper dig både mot rodnad och sprickor. CDE, det du kan be om att få en tub med AC3 och sen hem. Börja att köra fingrarna in och smeta in röda. Vänta, AC3! Så vad tror du? Den är skitbra alltså.